Enhörningar finns av Kinga Andersson. För att kunna läsa måste man kunna knäcka läskoden. Till det behövs ofta versaler. Men det räcker inte bara med versaler. Det behövs också färggranna bilder. Och man måste inte gå i skolan för att gilla färgglada bilder. Det här är just en sån bok som är fylld med enhörningar. Den passar 3 till 8-åringar.